välkomna till något så ovanligt i BK Häcken som en presskonferens. Men det är uppenbart att vi har... Det var ett bra beslut att ha det. Vi ska göra som så nu. Bienvenidos Diego. Gracias. BK Häcken. Thank you very much. Si. Thank you. Jag heter Dennis Andersson och är klubbdirektör här. Och vi har också hjälp av vår eminente sportchef Sonny Karlsson. Vi gör helt enkelt som så att ni får ställa frågor. På egentligen vilket språk ni vill. Man kan göra det på engelska så vet jag att Diego förstår, men han vill gärna svara på spanska och då kan vi översätta de svaren. Och sen så får vi väl också en liten tid kanske för lite individuella intervjuer. Och sen så ska vi avsluta det hela med att legendaren Johan Lind, som då har spelat i tröja nummer 2, har lovat att efter 542 A-lagsmatcher för Häcken överlämna denna heliga relik till en annan legendar som kanske också då spelar 540 matcher. Vi får väl se i tröja nummer 2. Så det kanske någon vill ha en bild på också. Men det avslutar vi med. Så just nu, varsågoda. Ordet är fritt. Yes. How come you enter? Thank you. La razón por la que has escogido. Sí, bueno, como ellos saben, en el mundial yo tuve una lesión, seguramente la más importante de mi carrera, y bueno, tuve unos meses parado, y la verdad que el club aquí fue muy flexible conmigo y me abrió las puertas en este momento de inflexión para mí, que es volver a jugar después de prácticamente 6 meses, después de la Copa del Mundo, después de una lesión. Entonces creo que aquí es perfecto porque, bueno, es un fútbol competitivo que comienza ahora en abril, donde un club me abrió las puertas y entendió mi situación. Y bueno, uno ahora aspira a reactivarse, a jugar la Copa América y creo que es perfecto por todo lo que te dije anteriormente, ¿no? Som ni redan vet så fick jag en liten skada under VM som gjorde det var tvungen att ta lite uppehåll. Och sen har klubben varit väldigt flexibelt och förstått min situation. Så efter 6 månader ungefär så planerar jag för att liksom göra lite comeback och börja spela, få lite speltid inför kommande säsong. Copa América. Hur långt är kontraktet? Ställ dig upp och så att de hör dig. Okay. Så att du får vända dig åt deras håll och prata högre. Vem ska svara på den frågan? Kontraktet är det kan Sonny svara på. Ja, kontraktet är till att börja med till den 4 juni, för då åker han hem om han är uttagen till Copa America och går på läger i, jag tror det är Chile eller om det är i Uruguay som lägret är, från och med den 6 juni. Men det finns inga hinder enligt honom själv igår att det kan bli längre. Hablas sobre el contrato de lengua. Diego, what's your relation to Sweden? Have you been there before? And what do you know about BK Häcken? ¿Cuál es la relación con Suecia antes? Y bueno, sí, bueno, de Suecia conozco bastante, ¿no? Conozco bastante. Si me pongo a decir ahora todo lo que conozco, se va a sorprender. Pero bueno, he tenido compañeros suecos que han jugado conmigo. Y bueno, siempre es un país modelo en el mundo. El año pasado estuve de vacaciones aquí, como hasta en Inglaterra, en Kiruma. Entonces conozco bastante. Y bueno, del club sé que es un club organizado, muy organizado, que me da en este momento lo que yo preciso, que es tranquilidad, orden y tiempo para preocuparme por mí y por mi vuelta al buen nivel. Un equipo que aspira con orden a hacerse fuerte en Suecia. Y bueno, creo que todo eso en mi momento cierra perfecto, ¿no? Que es justo lo que yo preciso. Jag känner många från Sverige och jag var här på semester förra året uppe i Kiruna. Så jag kan ju mycket mer än kanske vad ni tror om Sverige. Gällande klubben så har klubbens mål och ambitioner
är det någonting som har lockat också. Och jag vet att det är en klubb med bra organisation som har ett lugn som jag behöver just nu för att komma igång igen. Och det är ju i stort sett därför jag valde just BK Häcken. Hur är det att vara här? Första passet. ¿Qué te pareció el primer entrenamiento aquí con el club? No, primero la estructura muy, muy cómoda, muy interesante y sobre todo muy bien recibido por toda la gente aquí, ¿no? A veces el fútbol es un poco loco porque tan lejos de casa que te reciban tan bien y te respeten tanto por trayectoria, es increíble cómo el fútbol traspasa frontera, ¿no? Y eso, a pesar de mi experiencia de haber rodado el mundo, no me deja de sorprender. Y bueno, obviamente noté un equipo joven, con una ambición linda. Espero yo aportar un poco mi experiencia y también mi ambición de seguir todos los días aprendiendo y conquistando cosas, ¿no? Bra struktur på första träningen, kändes bra och började träna med ett ungt lag som välkomnade mig väldigt bra. Och så hoppas jag att jag kan bidra med min erfarenhet. Och just det här välkomnandet och även att jag har spelat runt om i världen med stora klubbar så är det skönt eller liksom att få en sån här välkomnande i just en sån här klubb. Så vi hoppas att det fortsätter på det här sättet. What do you know about Swedish football? ¿Qué tanto sabes del fútbol sueco, del nivel del fútbol? Bueno, he tenido compañeros, más que compañeros, grandes amigos que han jugado aquí, como Sebastián Eguren, que es muy amigo mío, que consulté mucho a él antes de venir aquí, uruguayos. Después jugué con Jonas Olsson, con Ibra, con Mark Rosenberg. Entonces, también a veces charlar un poco sobre el fútbol sueco. Sé que es un fútbol físico, dinámico, bien escandinavo. Creo que estoy preparado y creo que es también un poco el estilo de mi juego, ¿no? O sea que por lo que me informé, por lo que sé, va a ser un fútbol que me va a hacer muy bien para volver a mi nivel y para ser competitivo, ¿no? Jag med hans tidigare medspelare som har också varit många svenska medspelare då i andra klubbar. Så som han snackat med så vet han lite, har lite insyn i svensk fotboll. Och genom det så har han fått lite information om hur att det är väldigt fysisk, väldigt dynamisk fotboll. Som han beskriver det som skandinavisk fotboll. Ett sätt att som passar honom. Och som kan bidra till hans lite mer förbättring i hans sätt att spela fotboll också. Han sa också Guren och det, som spelar i Hammarby och även han spelar med Jonas Olsson och Rosenberg i West Bromwich, så det är ju den vägen som han själv har fått lite mer info om det. Ibra en PSG. Ibra en PSG. Ja, Ibra är lite kompis kanske, inte eller inte. Han tar vi nästa gång. No understand. We take him next time. Bring him next time. After that later. Diego, did you ever play with Zlatan in Paris? Yes, 6 months. Yes, 10 months. Play with him. And how was your relationship? Oh, nice. Very, very respect. Yes, nice. Good. Tengo buen recuerdo. Y creo que el mío también. Det är bra minnen från den vänskapen, så det är bra nivå. Och han från honom, tror jag. You haven't played for 1 year. How is your shape right now? How would you describe your shape? ¿Cómo sientes tu físico después de no haber? Bueno, sin duda que me he preparado a conciencia, obviamente, después de estar meses parado, pero hay cosas que solo vuelven con la competencia, y eso es lo que busco aquí. Por más que uno se cuide, tampoco no es lo mismo a los 24 que a los 34 años.
Hay cosas que solo vuelven con la competencia y es justamente lo que vengo a buscar aquí y espero que todo salga bien, ¿no? Han har hållit igång lite, även om han inte spelat, men han menar att, eller nu pratar jag som han, menar att det mesta kommer tillbaka när man börjar tävla och spela, och det är därför han är här. Han kommer att få tillbaka det, han får tillbaka ju hans spelsätt. Så tävlingen kommer att, men han känns ju, jag känner mig stabil och bra förberedd inför den här kommande tiden. Okej. Okay. Nöjer vi oss så här? Okej. Okay. This surface out here, the plastic, the artificial grass. How often have you played on that? Sí, normalmente no he jugado en césped artificial, pero tampoco es la primera vez. He jugado partidos en Turquía, en Francia, un repechaje para la Copa del Mundo de Sudáfrica contra Costa Rica. He jugado partidos, pero no es lo normal. Vanligtvis så brukar jag inte spela i konstgräs. Men det är inte första gången heller. Han har ju spelat i Turkiet och Frankrike och en uttagningsmatch för VM med Costa Rica i Sydafrika också var något konstgräs. Så det är inte första gången. Men vanligtvis är det inte det underlaget att brukar spela. Okej, okay. Bra. Vi gör som så att vi kallar fram Johan Lind med tröjan. Här ska vi se. Va a ser imposible